snart. Nej. Generöst det. Tänkte jag snart filma lite. Jag vet, jag gör jättefina grimaser. Ja. Eller hur ni? Det är jag med. Ska du göra ljud från din mage nu då? Det kan jag inte. Ska det bli kul att gå på träning? Gud ja. Stå och frysa i en hall, det är ju jävligt tråkigt. Då jag går med jacka. Ja. Nu kan jag ju säga att du behöver. Jag mår illa. Grattis, välkommen till min värld. Tack. Och så jag brukar göra det. Så det var inte direkt nyheter. Nej. Det var ju mer